Ja, ska vi fortsätta med hur man översätter sambandstyper av olika slag? Relationer. Vi hade sett ett till många samband och när vi håller på ner på det så har vi även sett många till ett samband. Men låt oss ta ett 1-1-samband. Det här med att personerna kör bilar. Vid varje tillfälle så kör man bara en bil och varje bil körs av också en person. Hur ska vi modellera det där? Förutom att vi ser nu att det är inget konstigt att ha två stycken samband mellan ett stycke. Hur anger vem som kör vilken bil? Egen tabell skulle jag göra. Egen tabell kan man göra. Det är, vi kan göra en körtabell på det viset. Att person kör bil. Låt oss säga att person nummer 7, Olle, kör bilen RFM 540. Och att person nummer 3, Anna, kör den andra bilen H220. Så kan man göra. Vad är kandidatnyckeln eller eventuellt kandidatnycklarna i den tabellen? Båda för sig, ja. Ja, båda var för sig. Inte tillsammans, utan var för sig. För att varje person kan bara köra en bil, så det är lika. Och varje bil kan bara köra som en person. Så bägge de där är kandidatnyckel 1 respektive kandidatnyckel 2. Och då får vi välja en som kan vara nyckeln. Något annat sätt, man kunde ju kanske slippa göra en helt ny tabell bara för någon del här. Föreslår något annat. Samma som vi gjorde på förra. Vi kan för varje bil ange vem som kör den. Vi skriver förare och vad var det? RFM 540 körde som nummer 7 och IK 120 körde som nummer 3. Och eftersom det är 1-1 nu så skulle det funka att lägga på en kolumn här också med körd bil kan vi kalla. Att nummer 7 kör RFM 540 och nummer 3 kör HJK120. Här kan vi välja vilken tabell vi ska lägga referensattribut i. För bägge funkar eftersom det är 1-1 och inte många på någon sida. Däremot, gör inte som det står på tavlan nu och ha en mot varje hopp. Då har vi onödig dubbellagring. Det finns ingen anledning att göra så. Så att välj det där sättet. Eller det där sättet. Eller kanske i nödfall. Eller beroende på hur det ser ut det där sättet. Välj alltså en av dessa. Inte alla tre på en gång. Inte två på en gång. Vilken är bäst då? Det beror på hur många personer och många bilar var det. Ja, det beror på hur många personer och många bilar och hur många bilar som inte körs av någon person och många personer som inte kör någon bil. Om det är så att alla bilar körs av någon, då skulle vi inte få några nullvärden här. Men vi kanske skulle få en massa nullvärden här med personer som inte kör någonting just nu. Tvärtom, om alla personer kör en bil, men det finns en massa bilar som inte kör så långt. Då skulle det få en massa nullvärden där. Då kanske vi väljer den lösningen. Och är det, ska vi säga, glest deltagande på bägge sidor. Massa personer men få kör bil. Massa bilar men få bilar är körda. Ja, då kanske vi väljer den här lösningen. Med ytterligare en tanke. Så det beror på situationen. Och sen finns det faktiskt ett sätt till man kan göra. Thank you.
och slår ihop tabellen. Vi ser jag har nummer, namn och telefon från persontabellen. Jag har körd bil som är registreringsnummer från biltabellen. Jag har färgen, den körda bilens färg. Så till exempel nummer 7, Olle, med telefonnummer 1420. Kör bilen RFN 540 som är röd. Och personnummer 3, Anna med 1122, kör OIK120 som var blå. Så kan man göra. Även om just i det här fallet tycker jag kanske inte det är en sån bra lösning. För det känns som att personer och bilar är så pass olika saker. De är separata saker. Så man vill nog ha dem i separata tabeller. Det gäller ju att databasen ska bli lättbegriplig och kännas naturligt. Och det här känns kanske inte riktigt naturligt. Jag hade ett annat exempel här med personer och näsor. Då var det mer naturligt att varje person kopplas ihop med den personens näsa i samma tabell. Men personer och bilar, lite tveksamt om det där är en bra lösning. Men det är ytterligare en variant som man kan göra när det är 1:1. Och är det så att det finns en massa nullvärden, massa bilar som inte körs av någon och personer som inte kör bilar, ja, då är det där inte någon bra lösning. Okay. Ett till ett, ett till många och då har vi kvar, jo, många till många. Och det har vi egentligen redan sett. Många till många samband, hur gjorde man det? Ja, en tabell. Om det finns någon sorts många till många koppling här nu mellan personer och bilar. Vad ska vi säga? Personerna har kört skulle man kunna lagra. Åker i bilen, precis. Det kan man flera. Då är det ju många, åker i många bilar samtidigt. Ja, vi säger att man kan göra det. Vi säger att det går att åka i många bilar samtidigt. Varje bil kan innehålla flera personer. Och sen kan flera personer åka i, eller flera personer kan åka i samma bil. Men en person kan ju så sträcka sig mellan två bilar. Ja. Då blir det ju en särskild tabell. Det är det enda sättet att göra det på. Vi får göra en åkertabell som säger att person nummer 7 åker i bil RFN 540. Person nummer 7 åker dessutom i HJK 120. Och person nummer 3 åker också i HJK 120. Och vi bör kalla kolumnerna någonting. Person och bil. Och precis som det deltar tabellen i idrottsklubben så får vi ju en sammansatt nyckel. Det räcker inte med person, det räcker inte med bil, utan vi måste ha bägge två tillsammans som blir kandidatnyckel och därigenom primärnyckel också. Om det är lika tydligt för er som sitter, slipper sitta och skriva eller skriva på tavlan eller 5540 eller 5540 eller 5540. Kanske kan det här vara en fingervisning om att det är lättare att jobba med referenser som är tal än hela registreringsnummer eller långa namn. Jag ska säga en sak till också. När man har en sån här tabell med en sammansatt primärnyckel eller kandidatnyckel, då funkar det ju att referera till en rad med hjälp av 7 RFM540 till exempel. Men när vi bygger en databas och sen ska ha ett program som hanterar det här. För programmet så kan det vara enklare, det kan bli lättare att skriva programmet. Om man lägger på
en nyckel till som bara är ett enkelt radnummer. Säg att jag klickar i mitt gränssnitt och ska ta bort en rad. Då kan det vara lättare att referera till rad 3. Så en vanlig lösning när man har till exempel en sån här tabell, det är att lägga på en kolumn till. Vi kan kalla den ID 1, 2, 3 på det här viset. Då har vi en kandidatnyckel till som vi kan välja som primärnyckel. Så det är inget ovanligt att ha flera nycklar i samma tabell, alltså flera kandidatnycklar. Och att lägga på ett extra attribut bara för att det ska bli lättare att jobba med dem. Då väljer man vem som primärnyckel. Ja, jag skulle nog säga att den är primärnyckel. Om jag ska referera till en rad i den tabellen så är det lättare att prata om rad 2, rad 7 och IK 120. Precis. En sak som vi inte hittar är att vi kan ha attribut på sambandsstyrning. Till exempel kan åkersambandet ha vilken plats man sitter på i bilen. Which seat should I take? Körsambandet kan ha något attribut. Och även ägersambandet. Till exempel inköpsdatum. Och kör kan ha hur många kilometer man har kört. Var ska vi lägga alla de attributen? Vanliga attribut som hör till entitetstyper. Det blir ju vanliga kolumner i de tabellerna. Men till exempel åkersambandet, om jag ska ange vilken plats jag åker på. Var lägger jag det attributet? Det som hör till sambandet. I åkertabellen. Ja, i åkertabellen. För att det är ju någonting som gäller själva kopplingen till exempel mellan 7 och RFM540. Det hör inte ihop med person 7 för han kan köra eller åka flera bilar. Det hör inte ihop med bilen för bilen kan ha flera passagerare. Så då får jag lägga på platsattributet här. Vänster fram, höger bak, bagagen. De andra två, ja, man får lägga dit det, ja, var lägger jag äger köpt datumet när man äger en bil, var lägger jag det någonstans? Ja, jag lägger det bredvid ägarkolumnen. För att jag kan inte lägga det i persontabellen, för flera personer kan, eller en person kan äga flera bilar. Utan det får ligga här, vilket datum jag köpte det. Alternativt, det hade ju en annan lösning. Här. I så fall får jag lägga köptkolumnen i ägertabellen. Och sen om jag har kilometer som jag har kört den här gången. Ja. Det där attributet, ja, det får jag lägga bredvid. Bredvid referensattributet som blev. Antingen om jag valde variant A här, vilken bil jag kör. 7 km, 8 km. Eller om jag valde lösning B här, då hamnar det ju där. Kilometer. Om jag har lösning C så hamnar det där. Och lösning B, då får jag lägga in det där. Så att, ja, där det passar in. Då kan vi det nästan sambandstyper här. Vad händer då om vi har en sambandstyp av högre grad än 2? Som kopplar ihop inte bara två entitetstyper utan fler. Tillbaka till filmexemplet med personer som har sett filmer på biografen. Om jag suddar ut det här exemplet. Jag hade en person
Och vi säger att alla personer har ett nummer plus eventuella ytterligare attribut. Sen hade personerna sett filmer. Och filmerna har också nummer plus eventuella ytterligare attribut. Och sen har man sett filmerna på biografer. Så att man kopplar ihop en person med en film med en bil. Och sen kan man ha ett antal sådana uppkopplingar. Hur gör man sett? Sambandet. Ja, precis som ett tvåvägssamband så beror det lite på om det är ett till många till många eller vad det är för någonting. Men om vi säger att det här är många till många till många samband. Låt oss skriva en. Att en person kan ha sett flera filmer på flera biografer och så vidare. Och då blir det ju likadant som det var i fallet med två stycken, många till många. Att jag gör en egen tabell och säger att person har sett film på en viss bio. Att person nummer ett har sett film nummer två på bio 7. Person nummer ett har sett samma film nummer två på bio 8. Person nummer ett har också gått och sett film nummer tre på bio nummer 7. Och person nummer tre följde med och såg film nummer tre på bio 7. Ja, i och med att det är många till många till många så blir det ju så att man måste ha alla tre kolumner för att få en unik mycket. Så då har vi våra kandidatnyckel där. Och det är väl inte omöjligt att vi lägger på en sån här ID-kolumn då för att enkelt kunna tala om då vilken rad är det vi håller på att tänka ta bort. Men det där är ju optional och vi tycker att det blir lättare valfritt. Så det här är vår ursprungliga kandidat. På andra sidan, om det är 1-1-1-1, en person kan bara se en film på en enda biograf. Men de har sett en film så kan de aldrig visa den filmen med och så vidare. Ja, då får vi ju inte den här typen av sammansatt kandidat. Då skulle det ju vara att var och en för sig skulle bli det. Och då vill vi kanske ha en annan lösning. Ungefär på samma sätt som vi kunde välja mellan olika lösningar när vi hade ett tvåvägssamband. Nästa sak jag tänkte visa är svaga entitetstyper. Vi tar de där rummen igen. Att i en lägenhet som har ett lägenhetsnummer, jag skriver L-nummer här, och en adress som man vet var den ligger, så var det så att i lägenheterna fanns det ett antal rum. Och vi sa då att rummen hade ett namn, till exempel köket. Men vi sträckar det för att det är bara en partiell nyckel. Köket, ja, det är unikt i just den här lägenheten. Men om jag har 10 lägenheter så ska jag ha 10 olika rum som heter köket. Sen har rummet en yta också, en kvadratmeter. Och då kommer ni ihåg att en svag entitetstyp ritar man som ett dubbel fyrkant. Och den måste alltid höra ihop med en viss lägenhet. Så vi har dubbelsträck där. Och det här är också det identifierande sambandet. Det som talar om vilket kök är detta. Jo, det är det som hör till den där lägenheten. Ja, och varje lägenhet kommer att ha flera rum. Så jag ritar ett till många. Hur blir det där när man översätter? Ja. Om vi börjar med den vanliga eller starka entitetstypen lägenhet. Den är ju helt normal och vanlig, så att det blir en vanlig tabell, lägenheter. Med lägenhetsnummer
och adress. Lägenhet nummer 1 på vägen 2. Lägenhet nummer 2 på stigen 3. Och sen rum då. Ja, även det blir en tabell. Men vad ska vi ha för kolumner? Ja, vi behöver en kolumn namn och vi behöver en kolumn yta. Men det räckte ju inte med att säga köket som är 13 kvadratmeter och nästa köket som är 27 kvadratmeter. För att det här var ju bara en partiell nyckel. Ja, hur gör vi? Ja, vi refererar till lägenheten. Ja. Du förkortar lägenhet står. Ja, det här köket. Jo, det är köket i lägenhet nummer 2. Det här köket är köket i lägenhet nummer 1. Och då har vi en riktig nyckel som faktiskt funkar i hela databasen. De två tillsammans är en kandidatnyckel. Och eftersom det bara finns en sån så är det primärnyckeln. Och även i den här tabellen så hade vi en kandidatnyckel som var lika med primärnyckeln. Och alltså en sammansatt nyckel som är sammansatt av den partiella nyckelnamn plus nyckeln, primärnyckeln från den identifierande entitetstypen, lägenhet. Så att vi har alltså en främmande nyckel på den här. Sammansatta attribut. Det är ju inte så svårt. Vi säger att personerna har ett namn som består av förnamn och efternamn. Och då kommer du ihåg att man kunde skriva det som man ritar ett attribut sådär, som heter namn, och så ritar man flera stycken sådana här attributbubblor på attributbubblan på det här viset. Att namn består av förnamn och efternamn. Hur gör man det i databasen så att vi tar det? Jo, det är ganska enkelt. Då gör man helt enkelt så att man tar med de där delar förnamn och efternamn. Och sen får man komma ihåg på något annat vis att vi tänker oss att de tillsammans bildar ett land. Här försvann alltså en sak som fanns med i diagrammet. Försvann när vi gjorde om till tabellen. Nämligen det här att förnamn plus efternamn tillsammans bildar land. En annan sak som man kan ha, om vi går tillbaka till personerna här. Det är att personer kan ha flera telefonnummer. Ni kommer ihåg de här dubbelringarna. Flervärda attribut. Hur lagrar vi de olika personnumren för en person? Eller vad säger jag? De olika telefonnumren för en person. Matar ni i tabellen? Skapa en egen tabell, ja. Det är ju lösningen på nästan allting. Skapa en egen tabell. Så om jag har plats för att rita personer här mitt i dem, eller rita en här. Jag skriver tabellen telefonnummer. Då får man då skriva att person nummer 7 har telefonnummer 1110. Person nummer 7 har även telefonnummer 1227. Person nummer 7 har personnummer 1136. Person nummer 5 har 1136. Person nummer 5 har 1110. Ja, och så vidare. Så att jag anger alltså personen och telefonnumret.
på det här viset. Och nyckeln då som sagt blir sammansatt av person och telefon. Man kan inte ha samma telefonnummer två gånger. För en viss person så är varje person en telefonnummer. Vi ser att en tabell. Det hade ju gått att göra ett telefonnummerfält i persontabellen som är en textsträng. Och så kunde man skriva dit 1110,1227,1136. Men det ska man ju inte göra, för att då har man brutit mot det här, det ska vara ett värde per ruta. Och SQL-frågorna kommer att bli väldigt krångliga om man gör på det viset. En annan lösning som också hade varit dum, det hade varit att ha flera stycken telefonnummerkolumn. Telefonnummer 1, telefonnummer 2, telefonnummer 3. Varför är det en dum lösning? Kan bli mycket dubbel. Ja. Alla som bara har ett telefonnummer får två onödiga nullar. Och sen så kommer det någon med fyra telefonnummer. Vad gör vi då för oss? Så att den rätta lösningen är en tabell. Ja, jag kan ju ta ytterligare en grej som går väldigt snabbt att förklara. Härledda attribut. Vi vill när vi jobbar med databasen kunna få räkna ut saker utifrån andra då. Till exempel hur många personer har sett den här filmen. Och det här med streckad oval, det var som härledda attribut, det ska räknas ut från de andra. Ja, hur lagrar vi det i databasen? Ja, det gör vi ju inte. Det var ju hela idén med härledda attributen. Det finns ingenstans i databasen där det står antal som sett filmen, till exempel filmen. Utan man får gå in och räkna. Sen när vi gör vyer, alltså virtuella tabeller, sätt att se databasen. Då kanske vi lägger på en kolumn antal som sett i en ny. Men i själva grunddatabasen, det lagrar vi datan, då försvinner det. Nästa grej, arv. Men jag suddar. Alltså överentitetstyper och underentitetstyper. Våra personer till exempel. Varje person har ett nummer. Varje person har ett namn. Men personerna kan vara lärare eller studenter. Och låt oss säga att studenterna har egenskapen betyg. Lärare har ingen särskild egenskap, säger vi, utan det. Det enda som särskiljer en lärare från en person i största allmänhet är det faktum att den personen är lärare. Och sen, antingen skulle vi kunna göra på det här viset, på enklaste sättet att rita. Eller så är vi lite mer noggranna, och låt oss vara lite mer noggranna idag. Vi säger att alla personer måste vara antingen lärare eller studenter, alltså fullständig specialisering. Och vi kan ha ett överlapp. Oet där står för overlapping. Så det kan finnas personer som är både lärare och studenter. Så, hur översätter vi nu detta till en tabell? Finns ett antal sätt att göra det. En variant är att ha en jättetabell för alla personer. Och de personer som inte är studenter kommer helt enkelt att ha noll i betygskolumnen. Det vill säga vi har nummer och namn. Vi kanske lägger till ett fält som heter är lärare och ett som heter är student, så att man vet vilka som är studenter och vilka som är lärare. Och sen betyg då, så att de som är studenter får ett betyg. Vad är nackdelen med en sån lösning?
Ja, det kan bli en massa nullvärden i betygskolumnen om det är ganska få studenter per person. Och om jag ska göra ett referensattribut som refererar till studenter. Liksom koppla ihop kurser och studenter och så ska jag referera till studenter. Ja, då har jag ingen studenttabell att koppla till, utan jag måste koppla till persontabell. Alternativt skulle man kunna göra två olika tabeller. Lärartabellen och studenttabellen. Då har man ju betyg bara i studenttabellen. Men hur gör jag nu när vi refererar till personen? Då har jag plötsligt två tabeller jag måste referera till samtidigt. Och det blir lite kul. Så att det sätt som brukar vara det bästa att göra på, det är att ha en persontabell, en lärartabell och en studenttabell. På det här viset. Här har vi persontabellen som heter personen. Och varje person har ju nummer och namn, så att då får den kolumner och nummer och namn. Och låt oss säga att det är person 1, 2 och 3. Olle, Ali och Anna. Och sen så har jag en tabell för lärare. Och då är det så att, vad anger jag i lärartabellen? Jo, nummer. De personer som är lärare, de kommer med i lärartabellen. Låt oss säga att det är nummer 1 och nummer 2. Olle och Ali, de är lärare. Jag har inga ytterligare kolumner här, för att det enda som jag lagrar i databasen, det är det faktum att nummer 1, Olle och nummer 2, Ali, är lärare. Jag behöver inte upprepa namnet, för de står ju i persontabellen. Och så tar jag studenttabellen här. Studenter, då kan vi säga att nummer 2, Ali, var förutom att vara lärare så är han också student. Och nummer 3, Anna, är student. Och så har de betyg. VG, VG. Alltså en entitetstyp, en tabell per entitetstyp. Och eftersom Anna är student och person, för studenter är en sorts personer, så är Anna med i studenttabellen och persontabellen. Ali, nummer 2 här, är person, han är lärare och han är student, så han är med i persontabellen, lärartabellen och studenttabellen. Och sen nummer 1, Olle, som bara är lärare, förutom vår person, är ju med i persontabellen och lärartabellen. Och tittar vi på primärnycklar och referensattribut. Ja, det här är primärnyckeln, nummer. I den här tabellen så är det här primärnyckeln. Det kan inte vara så mycket annat som är primärnyckeln, för att ja, vi har inte så mycket att välja på. Här, ja, så är det fortfarande nummer som är primärnyckeln. Och de där är dessutom främmande nyckel, referensattribut. För att det är ju så att om nummer 2 är lärare, då vet vi att nummer 2 kommer också vara person. För att lärare är en sorts person. Alla lärare är personer. Så att det här är dessutom en främmande nyckel till personertabellen. Och student, ja, studenterna är personer. Alltså om nummer 3 finns med i studenttabellen, så är nummer 3 student. Alltså måste nummer 3 också vara i persontabellen. Där alla studenter är personer. Så jag har en främmande nyckel dit. Och helst skulle jag rita de här under här nu, så att vi hade sett att det var underentitetstyper som är en sorts undertabell. Så! Det där är det som vanligtvis är den bästa lösningen. För nu! När jag har en ytterligare koppling, säg att husen här borta ägs av personer. Så att jag har, varje hus ägs av en person, säger det för enkelt för oss. Och varje person kan äga flera hus. Ja, då kommer jag ha en hustabell. Där
hus nummer 17 ägs av person 3. Ägare. Ja. Vart ska det där vara en femmande nyckel? Till vilken tabell? Ja, till personen. För att vi vill alltså veta vilken person är det som äger det här huset. Och då har vi en tabell, personer här, som innehåller alla personer. Så då refererar vi till den. Om vi har en annan entitetstyp, kurs, och så vill vi för varje kurs ange vilken lärare som är ansvarig. Då har vi ytterligare här många till ett samband. Varje kurs har en lärare som är ansvarig. Vi kommer att ha en kurstabell. Med kurs nummer 26. Och så anger vi vem som är ansvarig. Jo, det är lärare nummer 2. Det har ni. Ja. Det här är då femmande nyckeln. Till vilken tabell förstås går den? Till lärartabellen, precis. Där. Främmande nyckeln. Jag kan skriva främmande nyckeln här också. Så då kan man alltså koppla sambandstyperna där borta i diagrammet. När vi översätter det till tabeller så kan vi koppla till rätt tabell. Och vill man kolla om en person är lärare, ja, då kan man bara titta i lärartabellen. Vill man kolla om en person är student, kan man titta i studenttabellen. Finns det några nackdelar med den här lösningen? Och en nackdel kan vara att nu är ju datat utspritt på många olika tabeller. Och börjar det bli hög belastning mot databasen, då kan det ta längre tid nu att ta fram information om Ali. För att informationen om Ali ligger ju inte bara här i persontabellen, utan det är tre olika tabeller man måste titta i. Så det kan gå lite långsammare. Så har vi höga prestandakrav här, att det är en hårt belastad databas, då kanske den här lösningen blir dum just eftersom att vi måste titta i många olika tabeller. Och då vill man kanske göra en alternativ lösning när man slår ihop. Men så länge som vi inte har den typen av problem med prestanda, då är, skulle jag säga, det här den vanliga lösningen som man ska välja i första hand. En tabell per entitetstyp, och har jag en underentitetstyp, ja, då är det referensattribut från underentitetstyp till överentitetstyp. Frågor på det? Då är vi färdiga för idag. Tackar. Thank you.